fjärde sjöstridsflottiljens uppdrag inom ramen för ubåtsjakt är att träna upp korvetter, minröjningsfartyg, att kunna spana, lokalisera och anfalla en ubåt. Inom ramen för det har vi också ett uppdrag att träna upp ledningen utav en ubåtsjaktstyrka. Mitt namn är Jon Wikingsson. Jag är flottiljchef vid fjärde sjöstridsflottiljen. Den svenska marinens ubåtsjaktförmåga består av förband såsom fjärde sjöstridsflottiljen med korvetter, minröjningsfartyg och spaningsbåtar. Men även amfibiebataljonen kan bidra i ubåtsjakten. Flygvapnet bidrar med sjöoperativa helikoptrar och armén bidrar med till exempel säkerhetsbataljonen. Hela försvarsmakten är på något sätt alltså involverad i ubåtsjakten. Mitt ansvar som divisionschef är att se till att divisionen har möjlighet och ges tillfälle att öva kvalitativt och under realistiska förhållanden. När vi övar ubåtsjakt så har vi olika enheter med. Det är korvetter, det är spaningsbåtar, minröjningsfartyg. Och det är för att kunna blanda olika typer av sensorer, aktiva och passiva. Jag heter Johan Björklund och jag är fartygschef på HMS Härnösand. För att uppnå träningsvärdet inom ubåtsjakt så behöver vi ett ubåtsjaktmål som skapar de rätta förutsättningarna. Som har möjlighet att navigera i svåra bottenförhållanden, i svåra skärgårdsavsnitt. Som ger stöd till planering och genomförande, men också det viktigaste av allt har en analysförmåga som innebär att vi kan utvärdera vårt resultat. De viktiga aspekterna inom ubåtsjakt är att kunna ha ett mål som är autentiskt och som kan uppträda på ett taktiskt sätt för att vi ska kunna träna så likt som möjligt en verklig situation. Det ger också en möjlighet för oss att öva på olika typer av mål och ge oss en säkerhet i form av utvärdering efteråt. För mig är det viktigt att vi får mängd träning, att vi har möjligheten till det. Och att vi har möjligheten att arbeta mot mål som är dynamiskt så att den både kan spela en verklig ubåt men också en miniubåt. Och att den både kan engagera aktiva och passiva sensorer under samma pass. Fördelen med att använda AUV 62 är att vi på ett enkelt sätt får tillgång till en målresurs. Vi kan dessutom lägga upp övningarna allt från enkla operatörsträningar till taktiskt tillämpade övningar. När vi tränar ubåtsjakt tillsammans, antingen inom marinen eller inom hela försvarsmakten, så måste vi drilla momenten. Vi måste mängdträna så att spaning, lokalisering och anfall sitter ihop på ett bra sätt. Där kommer ubåtsjaktmålet in som en viktig komponent. Vi kan göra om samma moment om och om igen så att det verkligen sitter.